En stor, stor applåd för Ted Branteri! Om det är okej tänkte jag att jag börjar med lite nytt material och lite nya skämt. Ha inga gamla. Däremot så på vägen hit så blev jag blev kallad på bög på vägen hit. Och det säger jag inte så mycket kanske, men då kom jag på att jag har ju varit bög. Och det kan jag, hur kan man glömma bort det tänker jag. Men jag har inte liksom kommit på det här själv. Jag har inte kommit ut ur den garderoben. Den som också verkar vara hur stor som helst. Det bara väljer ur folk. Jag har aldrig hört någon gå in igen. Men för mig, jag kunde inte komma ut ur. För mig räckte det att komma ut på skolgården. För att hockeykillarna i 9D skulle berätta för mig att jag var bög. Och det var för att jag var på gymnastik. Och inte med hockeyn. Nu var inte hockeykillarna i 9D kanske de absolut smartaste killarna. Det var de inte. Ni vet den här typen killar som bara heter sitt efternamn. Och har tatuerat någonstans på kroppen för att komma ihåg det. Felstavat. Ja. Jag skulle inte bli helt förvånad om någon av de här killarna fortfarande går kvar i 9D. Ja, de är inte så lätt att ha att göra med. Att förklara för de här killarna att om nu en läggning beror på vilken sport man håller på med så kanske inte sporten där man låser in sig 16 grabbar, klar sig naken, springer in duschen, snärtar varandra handdukar, kissbomber och stönar och stonkar den mest heterosexuella sporten. De förstod inte att jag höll på med gymnastik bara för att byta om tjejer. Tänka verkligen inte vara homofobernas starka sida. De är lite närbesläktade med SD och nynazisterna där, skulle jag säga. Jag har ett favoritklipp på nätet. De intervjuar en nynazist som säger, nu citerar jag. Jag hatar invandrare. Jag ska flytta till ett land som inte tar emot invandrare. Är det inte det fantastiskt? Det är roligt på så många sätt. Det är roligt för att det är så urbota dumt och få se som ett riktmärke för hur nynazister tänker. Men det är också roligt för att han själv inte förstår hur dum man var. Sen är det också roligt att tänka att han var den bästa i sitt gäng på att prata. Reporten kom fram och bara, jag skulle leva med på intervju. Och de bara, ja men du Kalle, du får ju ta det här, du har ju gått ur grundskolan. Förstår ni hur dålig de andra måste vara? Ja, det är onsdag. Har ni haft en bra vecka hittills? Ja, kul för er. Jag har haft en riktig jävla skitvecka. Alltså, ni anar inte. Alltså, allt har varit negativt. Enda jag kan komma på som har varit positivt är mitt hemliga vänsterprassels kvalitetstest. En sån vecka jag har haft. Jag är singel. Kommer från ganska långt förhållande. Vi valde att gå skilda vägar för 12-13 månader sedan. Så det är också på marknaden, ute på datingappar, datingsidor. Och äntligen börjar jag tycka att jag kan det här. Nu börjar jag förstå hur det fungerar. Nu har jag ändå varit på Tinder i snart 6 år. Men det är skillnad, det är inte som man raggar förut. Du vet, du går in på krogen. Du har de snygga som är skitsnygga. Och så har de trötta slitna som... Nu vet jag inte varför jag kollar på just nu. De snygga som är snygga och de trötta slitna som... De är ju jämngamla. Det är ju det som är grejen. Vart försvann energin? Alltså jag minns när man var yngre och raggade. Man fick ju ha regler. Det var ju inte lika med någon som var yngre än lilla syrran. Idag har vi som sånt all heder. Det är mer såhär, försök inte lika med lilla syrran. Det
Jag har på gränsen, typ hyssan. Om ni som inte känner min lilla syster tycker jag på gränsen, så vill jag också säga att jag bjuder hit vår morfar idag som sitter i publiken. Så att jag kommer att ha jobbigt samtal på vägen. Jag ska strax säga nej. Jag har en sista grej. När jag blev singel så tog mitt ex, hon tog nästan alla möbler, all inredning. Stängde dörren och gick och jag stod i en stort sett tom lägenhet och kollade omkring och så såg jag att alla blommor var kvar. Alltså alla blommor var kvar. Jag ville inte ha blommorna så jag tänkte, då slänger jag. Sen förstod jag, det var så här kvinnlig pik. Känner ni till kvinnliga pikar? Nej, jag förstår inte alls. Precis, tjejerna bara, nej, alla killar bara. Det här var så kvinnlig pik. De här skulle långsamt dö för att jag skulle förstå att jag inte kunde ta hand om någonting överhuvudtaget. Så jag började googla. Hur mycket vatten, hur ofta, ljus, ställa en fönsterbräda, upp och ner persiennen, värme på elementet. Alltså jag vattnade blommorna slaviskt. 6 månader senare levde alla blommor. Det är bara 2-3 veckor sedan som jag insåg att det var plastblommor. Tusen tack, Ted Brandt, det är jag.